Glöp hos allesammans. Nu är vi är hemma hos min farsa. Vi firade ju Porsche. Jag kan inte prata idag. Den här gången tänker jag fan inte hälsa någon jävel glad påsk, utan nu kör vi bara. Om ni har läst min blogg så såg ni att vi tjuvstartade påsken igår här hemma hos pappa. Och vem står jag med i bakgrunden om ingen mindre än moi? Det här var då jag när jag var typ 6 månader gammal. Jag vet inte om jag är så lik mig. Kanske inte, jag ser lite mer sliten ut nu. Lite rufsigare. Jag har fan gammal smink på mig också. Det hade jag inte här. Men jag vet inte om jag tror inte jag är så lik mig. Ha! Lilla gullig, gullig, gull. Idag ska vi i alla fall åka hem till min mamma och... fan var det där för någonting? Som att jag försökte fånga en fluga. Påsk firas typ 3-4 gånger. Jul ännu flera gånger. Så är det jämnt. Men det är härligt. Vem kan inte älska det? Vem kan inte älska det? Säger man så. Nu åker den iväg. Man skulle kunna ta kort i sig själv. Och så i det. Hej då, soppbubblorna. Ta-da! Då har det blivit dags för det årliga påskbadet. Så himla skönt att ha gjort klart påskbadet för i år. Jag filmar, mamma. Du vill inte sitta och le hela tiden. Nu sitter vi i bilen. Det där är min mamma som kör. Det är därför jag har bälte och jag håller hårt i den här. Eller hur? Rally Harry. Där sitter Krille. Ines är inte så superglad. Jag övar på min manspread. Ja, precis. Du övar. Och jävlar, vilket glapp du har. Ja. En jävel att bresa. Är du trött, Alfons? Nu ska vi åka och fira påsken! Att Jesus dog. Dog han eller levde han? Jag vet inte. Vi ska fira att någon dog eller överlevde. Jag vet inte. Glad påsk för fan! Ja, vi kommer hem till min mamma och... Mamma tyckte inte att jag skulle lägga ut det andra klippet där jag låtsades att jag inte kunde något om Jesus. Och här är... Alfons och mina småsystrar! Är vi lika, tycker ni? Nej. Tycker ni inte att vi är lika varandra? Ja! Kanske lite lika, eller? Ja. Däremot är det många som säger att Alfons och Frida är lika varandra. Alltså Frida är hon i grå tröja. Eller att Ines och Frida är lika varandra. Ines vakna. Och hon är mest påskfina av oss alla idag, tror jag. Hon har en liten kyckling på klänningen. Det kanske är dumt att ge det. Soon kommer jag vara en mycket, mycket mätt människa. Nej, oss alla! Står det det? Ja, det står Alfons på det där ägget. Och kolla här! Ja, kolla! Öppna den då. Vad är det för någonting? En Spindelmannen t-shirt. Hittar du inte ditt ägg, gumman? Kom, mamma tror att hon vet vart det är. Kom så ska vi gå och leta. Ja, nu går vi och letar. Jag hittar mitt ägg. Fast jag letar efter mina ägg, då hittar jag mitt istället. Har du hittat ditt ägg? Ja! Ja, fast nu är det precis. Oj, nej men, vad har du fått? Har du fått ett par skor? Vad heter det? Oj, vilka fina! Ja, vilken fin. Ja, du fick en väska. Ja, kan du visa skorna? Ja, wow, vilka fina skor. Nu ska vi se om det här blir en glad påsk. Nej, det var ju ingen glad jävla påsk det här inte. Här fick jag mitt påskägg förutom lotten då. Det luktar väldigt gott ur påskägget. Det luktar mest honung faktiskt. Åh, puss! Åh, puss, puss! Alfons är ute och hoppar i studsmattan. Ja, klappar fint!
Får jag en puss då? Fy fan vad äckligt. Vi går och hälsar på mormors hästar. Ja, vi ska hälsa på hästarna. Hur låter hästarna då? Rädda. Ja, vad säger hästarna? Det där betyder häst för Ines. Hon härmar de låter när de springer. Vill du hålla handen? Där håller moroten. Lite rädd. Mums. Titta, här har vi en till. Tillsammans. Mums. Tack, tack, sa hästen. Tack, tack. Ja, de var nog lite läskiga. De läskiga hästarna. Kan man klappa hästen? Var de lite läskiga? Vill du klappa hästen? Nej, du behöver inte det. Såg du? Titta. Titta häst. Nasty! Ew! Titta, hästen pussar på mamma som varit brun. Ja, mamma varit alldeles smutsig. Kolla, hästarna står bakom oss. Där är en fårskalle. Två hästar och en fårskalle. Hej då! Det är faktiskt en grej som jag gillar hos Krille. Att han är riktig lekfarbror. Och barnen älskar det. Och jag också. Nu är vi hemma i soffan. Och nu ska vi ta och se lite på gladiatorerna. Mysa. Och bara andas. Och imorgon ska vi ut och flyga. Då ska vi flyga upp till Skellefteå. Det ska bli kul. Så vi är där uppe i en vecka. Jag tänkte filma imorgon också. Så vi hörs imorgon. Godnatt. Eller ja, ha en fortsatt trevlig kväll. Hej då.